Я хоть-то понять, а потом... Ну, я блам. Le bomb. On tombe à mid. Oh. Et puis il bombe. Hein. Yeah. Ça monte bien. Ça monte bien. Oui. Le bomb. Ok. Le bon la bête. Pontus, tu kan inte komma igen. Gör någonting. Oh, what? I shot the... Nice. Ja. Låt oss springa ner silo, när det är varmt. Oh, en död avtar. Va? Han fick till luft. Va? Man tog ett skatt. Ja, exakt. Det är därför jag bara likar Vol istället. Yeah, like I don't know where he is, but like... Holy shit. You don't need to shoot me. Men vi gör det. Low HP. Oh, what? Jag är gul bara. Alltså hur gör han det där? Åh, sätter ju kokli också. What the fuck? 36 i 3. Tor. Kör till. Håll. Yes, I know, mister. Men jag säger det. This is wow. Yeah, okay, so this is this like, okay? I buy a Vipa. This is this like, okay. So how do you feel about the climate change in Asia? It's a very important thing that we need to change in the upcoming years. Yes, where are you from? Are you from Uzbekistan? No, but I can speak Uzbek, you know? Where are you from then? Jag kommer aus Polen. Are you Poland? Yeah, yeah. And you? What's that? Like, I've heard it's city, but I don't know. I think you might be from... I think you may might be wrong, yes. Netherlands. Jag tror det är B, jag tror det är B, för det är en massa decoys, ja. En parat. En till parat. Underground. Nice. He's coming mid. Watch out, mid. Brinner bomben. Jag själv mot snowballs. Okej då. Yes! Jag ska be om det! Det var snowballs, jag bara okej. What? Han avbetar till mig igen. Oj. Nice shot. Let's go. All the bank. Flashbang.
Easy class. NB, NB, NB. Han gick ju igen. En taggad för dig. De kommer inte att dra sig B-split, B-split. Jag menar A-split, A-split. En pallet som trea. En kommer komma från connectat på mitt fel. Jag kommer se att... Vad fan är en CZ på riktigt? Nice. Fan en PNK också. Här står doktorn. Jag har släppt ett toilet. Va? Jag har ingen håll-connector. Han tar av honom. Han har ingen AK längre. Jag tror bara att han har ni! Nej, Patrik dog någonstans. Jag dog ju bara honom. Bra! Såja! Let's go! Bra runda! Fett klubb! Remember. Okay. Jag hinner inte. Jag måste åka till psykiatrist, jag blev våldtagen av en digel. Oh, bra där. Jag flashar. En man. Patrik, du ser! Patrik, Patrik! Jag men när jag kom på i vägen för mig. När jag gick upp. All right. Så finns det.